Vi hjälper våra kunder att utveckla sina produkter. Vi är ett IT-konsultföretag. Vi jobbar framförallt med R&D och produktutveckling. Teknisk systemutveckling. Våra kunder är världsledande. Capsch Trafficom. Ericsson. Saab. Vi jobbar med Autoliv, Sectra, SMHI bland annat. I mitt jobb så håller vi på mycket med all möjlig form av testning. Jag jobbar i ett åtagande projekt från Cybercoms sida. Så jag sitter i våra egna lokaler och Cybercom levererar en färdig produkt. Det jag gör rent tekniskt idag är att jag programmerar väldigt mycket och utvecklar ett system för mobiltelefoni. Jag sitter ute på Saab här i Linköping och jobbar i Gripen-projektet. Just nu arbetar jag på Saab Training System så här i Husqvarna. Vissa dagar är det ren utveckling, man sitter och spånar fram krav och man sitter och programmerar. Vi börjar alltid idag med projektmöte på morgonen. Vi jobbar agilt, så ett kort 15-20 minuters möte. Att jobba agilt och sitta i de här scrum-teamen är väldigt intressant för att alla pratar om allas jobb. Dialogen är det som för produkten framåt. Väldigt många olika tekniker och språk. Pascal. Delar av produkten är Java. C-programmering. Delar i skriftspråk, Ruby till exempel. Det språk jag föredrar är C++. Det är så flexibelt språk. Jag tycker att det finns så mycket vackert man kan göra med det. Nörda ner sig ordentligt i det och ha kontroll på hårdvarubitarna. Man lägger stort värde på att ha bra balans mellan fritid och arbete. För just från Cybercoms sida så är det väldigt uttalat. Försök hålla det på en vettig nivå och sen gå hem och ha en schysst fritid. Alla som känner konsultyrket är någonting för dem som alltid vill få nya utmaningar och prova nya uppdrag. Vi gillar människor, vi gillar teknik. Det är en spännande kombination. Vi är alltid intresserade av att träffa de som vill jobba tillsammans med oss och utvecklas tillsammans med oss. Alltid intresserade av att anställa duktiga ingenjörer.